Stränga vad det är i? Det är kaviar. Bakpulver. Smör. Tomatpuré och ketchup och vatten. Hur känns det, Alex? Nej. Det här är en hämnd. Och det här är en hämnd från mig och min kära kollega där. Och det här har redan svullnat upp lite. Det är bara dricka en släng. Hjälper Kim eller? Nej. Det där är fan Alex, ta ditt straff. min var fan igen. Det här är för fan värre än min var. Det är för fan massa jävla... Det var Kom igen, Alex. Kom igen då. Alex. Nämen. skit att tänka, det bara dricka. Det kan väl inte vara värre än det vanliga. Alex, du skulle bara dricka det här. Annars får du nej. 1, 2, 3. Drick! Klunka då! En klunk till då, en klunk. Du måste ta en klunk. En klunk till då, 50. En klunk, Alex, en klunk. 50. Jag tycker fan inte du kan sådana spottar. Alex, vi tog varsin klunk. Alex, jag tog i alla fall en klunk, Alex. Alex, 10 sekunder till. Han får en ny. Då blandar jag ner då. Ta en klunk till. En klunk, Alex. Sista. Aldrig ner. Det är slut. Blandar jag ner då. Aldrig ner. Blandar jag ner då. Om jag trycker upp det där, blir jag immun då? Ja, det blir fan. Helt immun. Det är immun mot ett klunk. Han körde tungt. Det är helt immun. Ja, det är det. Inte helt, men nästan. Du är störd då. Du är sjuk. Ja, du är fan sjuk i huvudet om du dricker det här. Fy fan, det är det äckligaste jag någonsin. Nästa gång du får straff. Kim, kör det. Fy fan vad äckligt det där är alltså. Åh! Det är så jävla vidrigt alltså. Drick det nu. Den härskarna på en pizza, vet du. Det ser ut likadant. Drick då. Ja, det är pizzasås. Jättegott. Fan vad äckligt. Kom igen Kim, du klarar det. Dricker du hela den där så är det som en kung för mig. Kom igen, du kan klara den. Fattar inte alltså. Det är så jävla äckligt. Drick då, Kim. 1, 2, 3. Heja, Kim. Jävlar! Spyrar inte nu då fan. Nej, fy fan. Fy fan, jag kan inte ens få helvete, fan. Alltså snubben. Det är tredje antalet. Det är tredje drinken den här killen. Jag tror han gillar det här. Ja. Jag skiter i, vad fan. Fan mot imorgon, kommer bara vara någon. Nej, lite den här kan man inte dricka, alltså det var det äckligaste jag någonsin har druckit alltså. Okej. Ät den. Hur fan är jag jävla sjuk i huvudet alltså. Fan vad Han får ingen mat hemma, det där. Jag skulle bara titta på det. Ja, slicka lite från kanten. Det är så jävla vidrigt. Jag tror bara pyttelite. Jag får dö. Ja, du med Fan, lyckas du. Så är det kvälldes typ 15 gånger. Fan, vad så jävla I äckligt. helvete är det funkar. Jag fattar inte hur du klarar Vad är jävla magen nu där? Jag har inte bakfull. Det är jättemycket bakfull det alltså. Känner det alltså? Munnen. Magen bara sväller. Hur känns det Alex? Det är jävla mes. Fan, vilken jävla... Pussy. Alex, dagens förlorare. Här är dagens pussy. Ja, Macke var fan inte Kvällens dum. dumhuvud. Jag tål inte senare. New search function. Play the search. Using Spotify search. Ja, jag går vidare. Bra.